Då kör vi. Här kommer ett litet paket till en liten pojke. Hopps. Vill du ha en sax? Jag kan bita igen här. Om du vill veta vad det är så kolla på andra sidan. Nej. Oj. Är det spännande, Hannes? Ja. Ja. När jag kollade på sidan så såg jag lite ut. Mm. Jag förstår varför pappa inte ville ta med den här upp till fjällen. Oh. Dun, dun, dun. Oh, lite skruvar har du fått. Ja, oh, tack. Visst är vi snälla? Ja. Oh. Eller farmor och farfar. Fui. Four. And finally, five. We have five shared wheels. There is nothing inside the box.
With this part, I mean that this goes underneath the seat but above the wheels. This part is where you lower and higher seat, but also choose which position your backrest will be. We have two of these. Ah. Look at that. That is awesome. It's the same one for this one. I caught myself. That you have put your arms on. Nej, den ska ha. Gömma saker i. Oh, my God.